Uppkorkat är i London. Vi ska på 2 stycken naturvinsmässor, Real and Raw Wine Fair. Det mest omdebatterade ämnet just nu i vinvärlden och det mest kontroversiella, men också rätt coolt. Häng med oss! Världens bästa restaurang, Noma i Köpenhamn, står bakom den och allt fler sommelier runt om i världen sällar sig till lärjungarna. Jag talar om den så kallade naturliga vinrörelsen som är bland det häftigaste men också det mest kontroversiella som hänt vinvärlden de senaste åren. Ord som vin nature, natural wine, naturliga eller naturviner dyker nu upp allt oftare. Egentligen är det inte någonting nytt. Nej, det har länge funnits enskilda vinproducenter som vill göra vin på ett så naturligt sätt som möjligt. Med en så liten mänsklig påverkan som det bara går när det gäller odling, miljö och tillsatser till det färdiga vinet. Men det som är ovanligt är att så många vitt skilda vinmakare från olika delar av världen nu gör gemensam sak i något som trotsar lokala och regionala realiteter. När rörelsen nu växer så provocerar den och rör upp känslor. Men är det bara den senaste av en mängd trender, en rörelse som skapats av profithungriga vinfirmor som vill tjäna pengar? Ja, vi ställde frågan till Isabelle Legeron, en master of wine, som är initiativtagare till Raw Wine Fair, en av 2 naturvinsmässor som hölls i London i maj. Och hon är lite av naturvinernas kanske främsta ambassadör. To be honest, I think yes, I use the word movement, but I don't think it's a movement. You know, I think it's something way more important than that. Because a movement, in a way, comes and goes. It's I think it's an awareness driven partly from the consumer to know more and more what they're drinking. You know, we've had the same phenomena happen with food. You know, with cheese, with bread. Everybody's a lot more aware of what they're eating and they look for authenticity of taste, but we hadn't really experienced it with the world of wine until 2 or 3 years ago, really. And I think this is just growing, and I think the wine drinker, helped by, you know, hopefully people like myself to try and sit with them, you need to ask more questions, you know, you need to drink a bit less, drink better, and we need to be really respectful of the work that's going into the production of that bottle of wine. So I think it's for me it's not so much of a movement, but I think for me it's much more about an awareness which is growing and growing and growing, and I think it's going to get bigger and bigger. If you walk around here and do the tastings, you see there are a lot of different wine styles, a lot of different approaches. Are there some kind of common criteria for this? Are there some least denominator that you have to be? Yeah. So you have to have at minimum. So you need to have a farming technique which is sort of organic or biodynamic. So that's the vineyard, which is, I think that's quite easy to understand because that's regulated. You know exactly when you say organic on the label, you kind of know what that means. The set of criteria for these people is more what happens in a winery, where we have indigenous yeast, so spontaneous fermentation. So indigenous yeast used for the fermentation process, so no added yeast, okay, and then sulfites added, if any, reasonable levels, but they need to mention exactly how much they use in the catalogue. So it's all about promoting transparency. If the wine is vegetarian or vegan friendly, we need to mention that, or if it's been fined with egg whites, then we mention that as well. So the idea is for people to be really open about what they do, so we communicate that to the consumer and they decide whether or not that's the wine for them. Orsakerna till att rörelsen är kontroversiell är flera.
Många menar att man kidnappat begreppet naturlig från andra vinodlare som gör traditionella eller naturliga viner men som inte vill inordna sig i rörelsen. Eller som använder de bästa vetenskapligt beprövade metoderna för att göra ett så bra vin som möjligt, oavsett om det betyder att man ibland måste bespruta för att förhindra sjukdomar i vingården. Några har riktat in sig på bristen på definition. Det finns inget kontrollorgan eller någon certifierande myndighet som utfärdar bevis på att ditt vin eller dina metoder är naturliga. Utrymmet för godtycke är därför stort. Andra menar att om du inte använder svavel vid tillverkning och eller buteljering, ja, då blir den slutgiltiga produkten sämre, instabil och dålig med smaker av gödsel, förruttnelse eller oxidation som följd. Och vinerna har beskyllts för att inte smaka av sitt ursprung, sin terroir, något som i finare vinkretsar är lite av ett tabu. Och är det någonting som vi kan säga efter 2 dagar här på Raw Wine Fair, det är att det där är bara nonsens. Här finns en mängd olika stilar, viner som görs på en mängd olika sätt, och det mesta vi har provat har varit riktigt, riktigt bra. Why is this important for you as a winemaker to be here at Raw Wine Fair? Because it's unique in UK, in London. That's the trade people can taste at the same time so many natural wines, so many different winemaker philosophy. So it's we have a lot of friends, winemaker, wine grower here. Happy to see, and for the trade people, I think it's important to have this possibility, even if as a champagne grower, it's not easy to find champagne growers here in the UK. It's mainly brands. Melanie Tarlan är bara en av ett gäng unga vinmakare som ser sig själva som en del av naturvinsrörelsen. De använder Facebook, Twitter och sociala medier för att komma ut med sitt budskap. Ofta föds tanken i en medvetenhet om den miljö som man befinner sig i och i en vilja att göra någonting annat än tidigare generationer. Under hösten kommer Uppkorkat därför att träffa flera vinmakare i norra Frankrike som gör vin på ett mer eller mindre naturligt sätt. Vi kommer att försöka gå till botten med varför nu så många influeras av naturvinsrörelsen och vill odla kanske biodynamiskt eller ekologiskt. Men på vägen kommer vi även att göra en avstickare till en liten vingård, 2 timmars bilfärd söder om London. Vi kommer att besöka Ridgeview Winery för att testa Storbritanniens kanske bästa vin. Varför står 0-0? Filmar inte? Jo. Det står 0-0.